Vilka brister tycker du att Migrationsverket har uppvisat? Först och främst så menar jag att man har inte tillräckligt noga beaktat de medicinska grunderna. Det är en svårt sjuk pojke, han har autistiska drag, han har en utvecklingsstörning, han har just fått en god hjälp från familjehemmet och också från läkarna. Det pågår en behandling och att rycka upp honom från det här nu skulle vara direkt skadligt. Dels så har man i sitt beslut anfört att barnens pappa finns i hemlandet. Och det är helt felaktigt. Barnens pappa sitter i fängelse i Afrika. Sen i vilket land han sitter, det vet vi inte egentligen. Utan utredningen i den delen är bristfällig. Vad är det som händer i nuläget? Det som händer nu det är att jag håller på att skriva en ansökan om verkställighetshinder till Migrationsverket. Och sen så avvaktar vi Migrationsverkets beslut. Om de fortsätter att hålla fast vid utvisning, vad gör du då? Då går vi till Europadomstolen.